Nu ska vi då försöka tillämpa de här kunskaperna om första och andra derivata. Framförallt för att hitta max och minpunkter. Så vi ska ta två uppgifter från boken, 42 och 43. Vi har en kille som försöker beräkna hur mycket pengar de kommer att få in när de ska ha en fest. Och sen tidigare vet man att man bör använda formeln att i intäkterna får man genom att ha 600x minus 2x2. Och i är alltså vinsten, intäkterna. Och x det är hur mycket man säljer biljetterna för. Så vilket biljettpris ger maximala vinsten? Och var hittar man maximala vinsten? Jo, vi deriverar. 600x, 600 minus 2x2, det blir 4x. Och så vill vi se när derivatan är 0. För där finns ju alltid en max- eller minpunkt. Vi flyttar över den dit. Vi får 4x är 600. Vi delar med 4. Och 600 delat till 4 är 150. Så då vet vi att biljettpriset, det var ju x. Så 150 kronor, det bör vi sätta som biljettpris för att få maximal vinst. Men vet vi nu att det här är en maximal vinst? Kan vi vara säkra på det? Ja, vi kan ju göra så att vi deriverar igen. Andra derivatan på det här, det försvinner 600 och så blir det minus 4. Ja, då behöver vi inte ens sätta in 150 i andra derivatan, utan vi ser att det är ett minustal. Den var konkav och då vet vi att det är en max. Så då kan vi säga att biljettpriset som ger maximal vinst är 150 kronor. Nästa, 42-47, så det är en bonde som vill göra en inhägnad. Det ska vara ett rektangulärt område mot ett vattendrag, en å eller någonting. Ska han göra stängsel. Och han har 3600 meter stängsel. Och det ska räcka till tre av de här sidorna. Och vilka mått ger största arean? För här kan han ju klämma ihop den här och göra den mer avlång åt det där hållet, eller avlång åt det där hållet. Jaha, nu måste vi sätta några x här och försöka få ut någon slags formel för arean. Om vi säger att den där sidan är x, då är den sidan x också. För de här två är ju alltid lika långa i en rektangel. Och han hade ju 3600 meter. Så hur lång är den här sidan då? Jo, 3600 hade han. Och sen har du gått, vi har gjort av med x, vi har gjort av med x. Så det blir minus 2x. Så om vi ska få en formel eller en funktion för arean. Så arean är ju alltså basen gånger höjden. X gånger 3600 minus 2x. Så arean beror ju på x. Med det här förhållandet. Vi förenklar det här lite grann. Vi gångrar in x. Då har vi 3600 x minus 2 x upphöjt till 2. Så nu har vi en enklare formel för arean. Och hur tar man reda på något maximalt av någonting? Jo, vi deriverar. 3600 x, det blir 3600 minus 2x2, det blir 4x. Derivatan ska vara 0. Alltså har vi 0 är lika med 3600 minus 4x. Vi flyttar över x:en dit. 4x är 3600. Vi delar med 4. Och vi får x att det är 900. Och då kvarstår ju frågan igen.
Är det här det maximala eller är det en maxpunkt eller en minpunkt? Och för säkerhets skull då så ska vi ju göra andra derivatan. Vi deriverar, då försvinner det. Minus 4x, det blir bara 4. Ja, det här är alltid en maxpunkt oavsett vad vi sätter in. Så måtten. Om den sidan är 900, då blir det här alltså 1800. Så alltså när innehängnaren kommer att ha 900 gånger 1800 meter.